så där är en flicka rullar upp en boll uppför en backe. Och det är givet att accelerationen under de här betingelserna är 0,25 g ner utefter det lutande planet, står det. Utgångshastigheten är given till 4 meter per sekund. Det man vill ska ta reda på är tydligen att när precis bollen vänder neråt, står det. Hur långt har den tagit sig då? Vad är sträckan har tagit sig? Och hur mycket tid tar det att komma tillbaka? Så det här är sökt. Vi kan tänka så här att vi har V. Dv lika med A ds. Och vi integrerar bägge sidorna. V går från V0 till V. Medan S går från S0, kan vi kalla det då, till S. Och då får vi det bekanta att V, det här blir integralen av det här är V kvadrat genom 2. Så vi får V kvadrat genom 2 minus under gränsen av integralen V0 kvadrat genom 2 lika med, och A här var given till konstant. Det är väldigt viktigt. Om det är konstant så får vi flytta ut A integralen. Och då blir det här till höger bara accelerationen gånger hur långt det har tagit sig. Och det är den här bekanta formen att om vi gånger 2 överallt så får vi V2 lika med V0 kvadrat plus 2A gånger S minus S0. Bara om det är A konstant. Så vi övar på det här nu, men det är inte alls att vi alltid kommer anta det. Så då ser vi att vi kan ansätta S0 är 0. Vi kan sätta vårt koordinatsystem så vi räknar härifrån. Vi vill veta när är hastigheten 0, för det är då den vänder. Det vill säga när är och var är. Var är hastigheten 0? Frågetecken. Ja, då ser vi att enligt den här formen som vi stoppar in S0 lika med 0 så får vi 2AS där. Och så vill vi att det där ska vara lika med 0. Så vi har 0 ska vara lika med V0 kvadrat plus 2AS. Jag tycker en del att det här blev lite konstigt. Därför att det ser ut som att S ska vara minus V0 kvadrat genom 2A. Om vi löser ut det här. Men det är inte så konstigt för att A, om jag har valt att det här räknas positivt så måste, det här var givet i uppgiften, men det är vi som väljer riktningen. Så med de här koordinaterna som vi har valt så måste vi skriva minus. Och riktningen, där kan man säga, det var ju konstigt, var inte det givet i uppgiften? Jo, riktningen var given, men det stod bara i ord. Det stod neråt utefter. Det vill säga den riktade ditåt, det står i uppgiften, men det är vi som har infört koordinater sådant att det här blev ett minustecken här. Så det här blir alltså, det här var negativt, det här var positivt, alltså ett uttryckligt minustecken står på vinden, så får vi 3,3 meter. Och det är alltså ett positivt tal. Hur lång tid tar det? Och ett sätt att göra det på är att säga, okej, okay, vi sa att A är lika med dv dt. Det här var parameterfritt, allt det här var parameterfritt. Men nu ska vi ha tillbaka våra parameter, så då tar vi en ekvation som relaterar de här. Och den säger då att tydligen är dv lika med adt. Och integrerar vi bägge sidorna så får vi, i det här fallet får vi alltså flytta ut a. Och då får vi att v minus v0, om v0 var under gränsen här. Så för att det här är lika med a gånger t minus t0. Men vi kan säga att vi börjar tiden 0 här. Och då får vi bara att det här är tiden som det tar då. Med andra ord är hastigheten är V0 plus AT. Återigen gäller det här bara om A är konstant. Så när vi ska ha noll hastighet, ursprungshastigheten var given, den var 4. Så här ska vi lika med 4
plus minus 0,25 g gånger tiden det tar att komma upp. Därför att det var precis tiden då hastigheten är 0. Så vi kan säga att det här är hur långt det tog att komma upp. Då slår vi in det här på miniräknaren. Och så får vi att t upp är 1,6 sekunder. Men det vi vill veta var hur länge tar hela. Och då frågan är det här symmetriskt förlopp. Tar det lika länge att komma upp som ner? Och så länge vi inte har en friktion så är det det. Det är inte någon, det är ingen energiförlust. Så energiargument som vi ska använda senare kommer att visa att det här är totala tiden är helt enkelt t tot lika med 2 gånger det där. Så det blir alltså om man inte avrundar för tidigt så blir det 3,3 sekunder om man sparar miniräknaren det man fick här. Och det är alltså svaret på den uppgiften. Det var ena svaret. Och det här var andra svaret.